Det är samma underbart vackra vårväder som alltid när Lions har loppmarknad på torget i Tranås. Och det vimlar av gula lejon. Och Tranåsborna har den tidiga timmen till trots, klockan är inte ännu 8, vaknat och är i full färd att göra fynd på den här marknaden som blivit en institution i Tranås och som har blivit något av Tranås folkliv. Vi står, Mats Olav Helmer och jag, och tittar ut över vyn med stadshuset i bakgrunden och åsarna och skyn. Den ljuvligt gula statyn som skänker sin välsignelse över torgbilden här. Ja, god morgon mina damer. Lady Lion, vad är nu det? Vad är Lady Lion? Ja, det är damerna till... Är det riktiga lejon eller är det bara... Lejoninnor. Lejoninnor? Det är damer, ni har, men ni har en egen organisation också. Ja, det har vi. Anna-Lisa, du... Anna-Lisa, kom hit, du är talför. Anna-Lisa Pettersson, vad är Lady Lion? Ja, vi har fruar till våra män. Ja. Som ställer upp helhjärtat. Ja, det gör vi. Marktjänster. Det gör vi. Och vi har ett eget, vi har ett lotteri och vi skänker våra pengar vi får in, det skänker vi till Lions Club. Men det är inte lika vackert klädda som herrarna är. Det är, nej, vi har inte fått så fina kläder. Köstelskrimering som har ja, sagt. Det är det ju alltid. Herrarna är gult. Men kommersen går tydligen. Den går fint. Ja. Och vad kan man vinna här då? Det är handarbete som vi har gjort. Ja. Det finns en jättefin tavla som är handarbetade, flera tavlor. Och virkade och handarbete som är sytt och litet utav varje. Tranåsborna kommer hit. Det hoppas vi, för de brukar gå åt för detsamma. Vi brukar ha dem slut på klockan 11 redan lotterna är. Tack ska du ha. Tack. Något otroligt har hänt här. Vi har träffat två lionsgubbar som är på väg att hämta en vinst. Är det möjligt att det finns en vinst på den här? Ja, det är inte klokt. Och han fick en med gurka också. Är det fastighetskyrkets senaste satsning det? Ja, det är det. Ja. Vi måste ta till alla medel. Och med dig har du bankdirektören att ta. Ja, vi måste ha någon som kan räkna pengarna också. Kan man få ett solidare bolag då? Det finns vet inte, men det är nog svårt att få någonting som är starkare och bättre. Jag pratade med damerna i lottkuren bort till Lady Lion, men de hade inte alls sådana fina kläder som ni. Är det könsdiskriminering eller vad beror det på att ni Är klär ut? Är det någonting som kommer att sprida sig till damerna också? Det tror jag. Jag är helt övertygad om det. Vi ska tala visst med väl elegant? Visst är det det. Visst är det det. En krona styck. Sven Natanasson. Ja, hej Bo. Har du anfört trots dessa nitlotter? Ja, det är klart det blir en del nitlotter, men å andra sidan så är det ju många som köper för den goda sakens skull. Ja. De är gröna står vackert till din gula overall. Ja, jag hoppas det. Ja. Men du har en hel del kvar. Klockan är 8 visserligen bara. Men... Ja, men nu kommersen kommer i full gång här nu. Ja. Och vi kommer garanterat att sälja ut alla lotterna. Det brukar bli så här att i slutet får ju begränsa dem till att de får köpa högst 5 per person. 5 per person. Ja. Ja, jag hör att det är den sanne bankdirektören och ekonomen som talar. Vi får hoppas att det lättar i din hink. Ja. Det är vi helt säkra på och kom närmare, köp lotter! Du hade din plats given på adelsmarknaden, hör jag. Jag kan tänka mig att jag gör mig bra här också. Ja, för att vi trivs ju här som du ser. Solen skiner alltid när Lions har sina sammanträden. Det har blivit en institution detta. Precis. Och alltid vackert väder. Ja. Nu Bo, hoppas jag du efter den här lilla intervjun att du köper några lotter. Varsågod. Naturligtvis gör jag det. Betala om ska jag göra utanför bild sen, men det går bra. Tack ska du ha. Där tar jag 3. Till där. Välbekomme. Bertil Karlsson. Ja. Du ska stå still en minut här. Ja. Du blir för eviga, för tid, all tid i evighet utav Mats Olav Hellberg. Mm. Du har fått klubban i handen, men än har du inte aktion. Nej, klockan 10. Ja. Finns det något kvar då här? Det här är undanplockat speciellt för aktionen. Ja, så är det. Mm. De här sakerna och de här möblerna här, va? Jaha. Ja. De är två pinnstolar, jag har sitt finare möbler än det här, men varför har de hamnat här just nu?
Ja, de är gamla ser du i alla fall. Ja. Ja, de är gamla. Vad är det för närmsta föremål du har att auktionera ut? Det är en pigtittare tror jag, ni kan säga. Och sen har vi en gammal mjölk, mjölkfat där va? Ingen hemlig låda. Nej. Ett mjölkfat där som är ungefär 60 år. Aha. Som fanns på Linds bageri för 40-50 år sedan. Aha. Det har vi fått. Så jag har fått en fin spegel med guldram och så vidare. Det är åtskilliga år du har stått här som auktionist åt Lions. Är du täckta lejon eller? Vad sa du? Är du täckta lejon? Jag har varit med i nära 30 år. Men det är det ja. Du har inte så där fin gul overall som det är. Nej, jag har inte det. Han var inte lagom. Nej, han kan inte ha den. Men du får bevaka dina tillhörigheter än. Och det får vi göra. Avvakta till auktion. Vet folk att det är klockan 10 nu? Ja, men. Och det har stått även i tidningen. Jaha. Och så har vi satt upp en skylt här att klockan 10. Ja. Men det är massor som inte tänker på det. Det går fram och frågar vad kostar det och det. Kan ingen pris lämna efter klockan 10? Då sätter vi full fart. Ja, men. Det finns mängder, speglar, det finns glas, gipsstatet. Ja, den går på auktion klockan 10 så jag kan inget pris här just nu. Tack ska du ha, Bertil. Tack ska du ha. Ska du fråga vad det är från? Ja. Lasse, jag var inte vet hur du såg den särskilt. Sven, har du här Sven Johansson? Får jag fråga dig, vi står ju framför ett monströst instrument. Vad är alls? Vad är det här? Ja, det är en slipmaskin som kanske har varit på en cykel förut och runt och slipa knivar på. Hur stor procent är med utav bitarna? Ja, den är fullt användbar. Aha. Det finns med extra slipskivor och även en kapklinga här. Ja, ja. Just det. Det är Sven Jimströmer. Jaha. Tack. Några gräsklippare. Jaha. Det har vi sålt några stycken förut och vi har två stycken kvar här, ja. De är tystgående, förstår jag. Ja, det är... Och de går med muskelkraft. Kanske energiväljare. Hur tycker du om konversen här? Ja, det har gått strålande, tycker jag. Och vi har ju som vanligt väldigt tur med vädret. Ja, folk skojar om tätnar och tätnar. Men en riktig spekulant som är stor på min har du inte problem. Jag har fått några bud men jag har inte tyckt att jag var tillräckligt bra. Det är det högsta läget du kan få. Ja. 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 Ja, Stig Dackner, du har anförtrott ett antal varor här. Vad är det här nu då? En gammal symaskin. Gammal Singer är det till och med. Tror jag. Nej, det är inte. Det är en Husqvarna. En Husqvarna, svensk ja. Tillverkning. Och du har elektriska element, du har lampor och lampkuper och diverse. Tror du verkligen på kommersen här? Ja, det gör jag. Jag tror att det är ett behov av det. Ja, just det. Men jag menar att du blir av med det här? Nej, allt kanske vi inte blir av med. Gör du det? Men det är ju med den här marknaden som mycket annat. Det börjar ett högt pris och långsamt dalar det allt efter tillgången på kunder. antalet kunder kan du inte klaga på för det finns gott om folk. Det finns mycket gott om folk. Vad är det folk går hit för tror du? Vad är det som drar allra mest? Vilken vara tror du? Ja, det finns möbelsidan plus det, vad man ska säga, kuriosan. Allt stängt taget som kommer ifrån hem och hushåll va? Ja. Det är man ute efter och det vill man köpa billigt här. Det är ett stycke kulturhistoria från svunnen tid som ni säljer va? Ja, det är det. Definitivt. Och det är märkligt att det är år efter år. Ja. Och det är nästan som det är en det finns en oändlig sjö ösa ur, för vi har ju hållit på i vad Lions hållit på nästan i 25 år här va. Själv har jag varit med i 10 va. Ja. Och där man kommer till hem så har fortfarande finns det nya grejer. Ja. Som man får upp alltså. Ja. Tack ska du ha. Jag har träffat en man här på torget som står i solskenet här. Vad heter du? Jag heter Lundberg. Är du mera? Ja, Werner Lundberg. Werner Lundberg. Och hur har du kommit in här i bilden? Är du gammal Tranesbo? Ja, det kan du inte säga. Jag är född i Talerud. Jaha. Och bor numera i Tranås? Ja, det är jag. Vi är en LPR. Jaha. Och av vilken anledning är du här idag så här tidigt? Jag har skänkt i säng. Jaha. Har du blivit av med den då? Och allt sålde. Och allt sålde.
Du är lycklig med andra ord då att du har blivit av med sängen. Du har gjort en god gärning. Ja, det har jag gjort. Ja. Jag har skänkt lite vart år. Men handlat har du inte gjort det? Nej, jag köper inget. Jag har möbler. Du har så du klarar det. Ja. Pensionär? Ja, jag är 84 år. Det var inte dåligt. Du kanske är inte av bland de äldsta på torget idag. Åh, oh, nej. Det är nog dumt som äldre. Bor ni på berg? Nej, du bor i Philadelphia-huset, ja. Ja, ja. Men det är mycket folk här. Mycket? Det är mycket folk här. Ja, det är mycket folk. Och solen värmer gott på dig. Ja. Du står ju bara kostymen. Ja, det gör jag. Du har gjort som de unga tagit av dig och plockat av dig och tror att det är sommar. Men riktigt så illa är det inte än. Nej, det är det inte. Det kan bli mera oväder. Ja, det kan det. Tack ska du ha. Tack. Två damer har jag träffat i solskyddet här. Vad heter du? Lisbeth Petersson. Ja. Marianne Karlsson. Och ni är lyckliga över en toalettstol, eller vad är det? Här ska vi ha blommor i. Ska ni ha blommor i det? Ja. Men annars är det någonting annat, vad är det? Stol, men det fattas dyna, ja. Resten har vi i bilen. Alltså, har ni, är ni lyckliga köpare idag då? Ja, jag tycker nog att jag har gjort fynd. Vad har du gett för sån här grej? 15. Ja, men det är inte farligt. Det ser ju rejäl plast ut. Ja, han ville ha det dubbla. Jaha, ja men det är fint. Det är, alla ska tjäna på affären, det är riktigt. Är det någonting som Overmans har gjort här, tror du? Det är nog Cedrus nämnde dem om. Så att, man kan ha det till badkar och stol. Och... Jag ska ha blommor i trädgården. Men det är, fattas, det är hål, det har varit ben i det. Dräneringshål. Ja visst. Jag ser dräneringshål. Men det ska, det har varit ben annars. Ja, jag vet, kan nog gärna. Vi ska sätta den på gräsmattan, har ju blommor i den nu. Det gör du rätt. Lycka till och få en vacker, men det går åt mycket blommor. Vad sa? Det går åt mycket blommor. Ja det gör det, men det får man skaffa. Det växer fritt nu. Tack ska ni ha. Gösta Altin har jag träffat i lika prydlig gul overall som alla andra. Det är till synes en oändlig röra utav möbler och lottstånd och försäljare och köpare. Hur fungerar detta just det? Ja, funktionen som sådan är väldigt roligt och trevligt. Det börjar ju redan i augusti månad med att vi tillsätter en loppmarknadskommitté som består av 7 personer. Och vi är då öppna under hela året fram till sista veckan i maj då slutfasen är. Det förekommer ju att många ringer under året och blir av med gamla möbler, husgeråd och dylikt. Och sista veckan så samlas alla Lions för att ställa upp från klockan 17 till midnatt för att samla in alla varor som kunder ringer om. Vad gör ni av alla? Vad härbärgerar ni allt under tiden? För närvarande så har vi hyrt en lokal, eller vi får den till skänks av kommun i gamla Jonas lokaler nere vid polisstation. Och du är tydligen årets bas. Vem har du närmast under dig som... Tage Halling står närmast mig som ansvarig. Det innebär att du ska dels sköta kommersen och sen ska du se till att det blir städat och rent på torget. Hur länge får ni hålla på? Klockan 12 är allting väck på torget. Helt och hållet. Det är rätt fantastiskt. Då ser vi till att vi går tillbaka med sådana varor som vi vet att vi kan sälja nästa år. Och andra saker det slänger vi bort i containern. Ja. Då önskar jag dig lycka till med den här årets loppmarknad. Tack så bra. Tack, tack. Jag har träffat en man här på torget som har ett block i handen. Bara ett block. Alla andra kommer med prylar och grejer. Men du står och skriver någonting. Varför då? Jo, men det här är mycket viktiga anteckningar för min del. Eftersom på dem ska jag grunda ett reportage i Tranås-posten i måndagstidningen. Med andra ord att du är journalist. Ja, precis. Men inte Tranåsbo på något vis? Nej, jo, jag bor ju i Tranås så tillvida jag är Tranåsbo, men ingalunda uppvuxen eller född. Kommer du ifrån vad då? Ja, jag hoppas att det inte hörs att det är från Jönköping. Det är från Jönköping. Nåja, det får vi överse med det här tillfället. Blir det en positiv eller blir det en negativ artikel? Eller vad blir ditt första intryck här? Ja, det, som vanligt så det blir naturligtvis en positiv artikel. Det måste det ju bli. För det är en institution det här. Ja, så vitt jag vet så är det en institution. Det är väl inget ovanligt, vi har väl det på andra håll också naturligtvis. Jo, i och för sig har vi säkert det, men jag tror att speciellt här i Tranås så engagerade väldigt många just den här loppmarknaden. Man kan göra otroliga fynd, alltid från kalsonger till köttkvarnar. Har du sett något på din korta runda här? Ja, jag är på jakt efter två saker och den ena har jag sett och jag skulle väldigt gärna vilja ha med mig hem antingen en chaufförsmössa eller också en luftfuktare, elektrisk sådan. Mm, det är till pretensioner. Det här kan du inte vinkla i alla fall i reportaget, det måste bli ett hemligt, ja, så där
slätstruket reportage, eller hur har du tänkt? Nej, det måste, man får vinkla det på människor, folk som man ser här, folk som man känner igen och som har köpt några roliga prylar eller som står här och säljer. Vi ska släppa dig ut i vimlet. Tack Mikael Helle för det här. En ung man och du heter? Torgny Sonestam. Och är fotograf tydligen, men du har lagt av din väska nu. Ja, jag hjälper till som fotograf på Tranåsposten. Normalt så jobbar jag som lärare på Norra skolan. Men jag brukar fråga folk, Tranåsbo, är du Tranåsbo? Nej, det är jag inte. Jag inflyttade Tranåsbo sedan ungefär drygt 10 år sedan. Ja, du har i alla fall fått lite aspekter på Tranåsbo, vår lilla stad så att säga. Idag, vad är det som fascinerar en fotografs öga idag? Ja, att människor sluter upp så här tidigt på morgonen och är så pass nyfikna och ser på så här många saker. Det tycker jag är intressant, att det är så, det stora intresset helt enkelt. Ja, som jag sa till Mikael här, det var väl inte helt unikt detta, utan det finns kanske i andra städer och kommuner också, men vi har en väldigt central plats här. Ja, den är ju mitt i byn så att säga, som det ska vara, och folk tycks ha glädje av den. Det finns, ska någonting hända så ska det vara på torget eller på Storgatan. Det har visat sig att det går nästan inte att ordna någonting annat än just här på lilla torget som det hette en gång i tiden. Numera officiellt bara torget. Har det något som fångat dig som du ska fotografera speciellt? Det är alltid roligt att se om man hittar några gamla saker som man kanske inte ser nu för tiden så mycket. Och sen är det faktiskt roligt att titta på människor när de väljer just saker. Det är lika intressant. Det är med det som en julgranvärde, det går åt det mesta. Precis, och det är det ska. Ja. Tack du. Tack. Ragvald heter du. Vad heter du förna? Harald. Harald Ragvald. Och du har köpt böcker. Jag har köpt böcker, ja. Är det verkligen några bokfynd att göra här när det har varit bokrea i bokahandlarna och så vidare? Oh ja, jag hette en gammal bok av C.G. Hjelm, I vår Herres hage. Det ska bli intressant att se hur det är i den hagen. Du har varit i en annan hage. Du är avdankad politiker, så. Ja. Och haft med den här kommunen att göra. Oh ja. Hur ser du på den här utvecklingen nu då? Nej, inget vidare. Inget vidare? Nej. Vad är det nu som är fel då? Ja, det är för mycket arbetslöshet, för mycket fabriksnedläggelser och så vidare. Vi står framför det här Gyllenfors. Vi har inte långt bort i Gyllenfors. Det är lika obebott som när du var där. Oh ja. Vad blir det? Händer något där, tror du? Vad blir det? Jag tror inte det händer någonting. Ja, men det ska ju bli varuhus, det ska bli så mycket fint. Ja, det har pratats om i många år. Men det dyrt, då måste du bli lite eniga om detta först. Det är Sveriges dyraste parkeringsplats, sägs det? Det tror jag inte. Det tar in pengar, massor av pengar där. Tror du verkligen att det kommer in någon krona på Gyllenfors? Oh ja, det gör det. På det parkeringen med, alltså. Det är väl parkeringsmätare, du vet. Det har ju fått ett dåligt rykte nu. Kommer det verkligen in i kassan? Oh ja, det tror jag. Kan lita på våra trafikvakter. Vi har en annan kulturperson här som heter Ingrid Forsman också här. Du har också kämpat med för att bekämpa politikerföraktet, eller? Ja, det vet jag inte om jag gör det. Jag tror att politikerföraktet är någonting som finns i tidningarna bara. Mest i tidningarna? Ja. Och i folkmun? Ja. Men du är aktiv politiker fortfarande? Ja, det är jag. Och nu när jag ändå har tillfälle så vill jag passa på att gratulera dig till kulturpriset. Ja, det är ju vi en... Det har varit diskussion i många år. Det är ju en helt ovidkommande... Men nu äntligen är det dags och det är väl förtjänt. Det får jag lyfta på mössan åt. Men ja, det är en helt ovidkommande sak det här. För att idag är det Mats Olof Hellberg som vill dokumentera vår lilla stad. Ja, men det ska väl dokumenteras vem som har fått Tranås kommuns kulturpris 1983. Vi bockar och tackar. Vad ser du i Ragvall? Han var inte nöjd med när utvecklingen var för staden. Nej, men det kan man väl inte vara med den arbetslösheten som vi har. Vi håller alltid Tranås utan jobb, säger jag. Ja, det gör vi. Och jag håller med Harald om Gyllenfors. Jag tror inte att det blir något varuhus där nere. Jag tror inte. Nej, och jag måste säga att jag blev väldigt besviken när vi inte fick bibliotek där nere. Men det är klart, sista ordet är inte sagt än. Har vi råd att bygga bibliotek, tycker du? Ja, har vi inte råd att bygga bibliotek, då vet jag inte vad vi ska råd att bygga. Ja, men är det så dåligt här uppe? Det är ju alldeles för trångt. Vi har ju arbetsförhållanden för personalen som är omänskliga. De sitter ju nästan i knät på varandra och arbetar. Intressanta synpunkter av herrar Ragvall och vår Ingrid Forsman. Tack. Knut Johansson heter du. Ja. Du är gammal guldlistarbetare, säger du. Ja, jag var 50 år där. Och nu har du köpt en tavla. Nu har jag köpt en tavla av John Bayer. Men det är ju ingen guldlist om det här. Nej, men det ska det bli. Du står hemma i källaren, hör jag. Ja, just det. Lite. Ja då. Jag har ramat in många idéer. Men handklaveret har du hemma idag? Jag har hemma.
Har du aldrig tänkt att ställa upp som gatumusikant och gamla dagar? Men du har inte övergett dig inte? Nej då, nej då. Jag har ju spelat på fester förr, men jag är för gammal nu. Jag har ont i ryggen med, ser du. Du åkte torgbåt förr? Ja, det är ju då. Spelade munspel och dragspel med. Har du ont i ryggen? Men spel, ja, visst. Annars är det prima liv på mig, det är det. Idag har du tagit din dotter med dig? Ja. Ja, vad du heter? Ulla. Och jag ska gå och arbeta nu på Tempo. Jag börjar 8:45. Ja, det finns folk som arbetar också. Anser du till vara ledighetskommittén som har samlats här idag? Jo. Det finns folk som måste sköta officiella förrättningar också. Ja då. Men det är roligt att arbeta. Man får vara glad att man har ett arbete idag. Ja, tror jag det. Ja. Är det att jobba på lördagar? Är det någon annorlunda det än vardagarna? Är gladare då? Ja, det tycker man nog. Lite mindre stressade. Två barn har jobbat på Skinnmojs. Inget jobb av det. Tar de nu då? Staden står still snart. Vad händer tror du? Vad händer? Vad händer? Säg det. Jag har haft 8 år nu. Jaha, det var bra att du hann undan med pension. Just det, det är det med dem som kommer efter dig. Ja, det är det. Just det. Har du handlat, du har bara handlat det? Jag har tagit en liten, som jag sa, min lilla radio sönder den källan. Får se om man går ner. Jag ger 25 kronor för en. Ja, det kan vara. Sätter bara batteri för att se om jag vill ha lite musik när jag är där nere. Ja, tack så mycket. Musik har jag alltid älskat. Ja. Tack ska ni ha. Tack. Tack.